Ja, vi har ett tema som vi har döpt till sex 2017? frågetecken och Vi har försökt att vrida och vända och titta på hur det ser ut i samhället som ju är ett samhälle där man talar väldigt mycket om sex. Där väldigt mycket i media handlar om sex. Men samtidigt så ser vi också tendenser på att Många människor har allt mindre sex. Vad det nu beror på tänker regeringen försöka ta reda på i en stor undersökning. Och då bjöd vi in Fredrik Sträng som har hela sitt liv levt och känt sig utanför just när det gäller det här och inte varit intresserad av sex överhuvudtaget. Och Då anses man förmodligen som någon som är väldigt märklig. Men... Fredrik har också varit med om en stor tragedi de senaste dagarna och det är att han har förlorat sin syster som dog i sviten av anorexi. Och därför, Fredrik, välkommen hit. Du är också äventyrare, det är många känner dig. Men det här är en sån stor sak, naturligtvis, för dig och din familj så att, du ville gärna prata om det, anorexia. Mm. Vad hände med din syster Ronja? Hon gick bort i tisdags förra mm. veckan. Hon kämpade i 26 år mot anorexi. Det här började när hon var 12. Hon hann inte blev 38 år. Då vägde hon 26 kilo, sa du. Till mig. Ja. Mm. När hon gick bort så vägde hon inte mer än vad egentligen ett bildäck och en fälg väger. Mm. Och det är helt ofattbart. Mm. och I 26 år så kämpade hon mot demoner inom sig som är svårt att förstå och begripa. Och Många tittar på mig som alla de berg jag bestiger, och det är imponerande. och Det är det inte för mig. Utan De berg som Ronja klättrade och fick bestiga inombords det är mångt svårare än vad jag någonsin har mött och kommer att möta. För Det var inte så att hon ville dö, utan tvärtom, hon ville till varje pris leva. Ja. Och, och Du säger att ni hittade också väldigt tydliga spår på att hon kände sig som att hon skulle verkligen ta tag i det här och leva. Mm. Näringsdrycker mm. Mm. och andra saker som tyder på att hon hade en plan för hur hon skulle mm. hålla sig, få sin kropp att orka. Ronja har ju varit på otaliga behandlingshem och där hon har kämpat. Men många tillfällen också har hon gett upp. Men det här var första gången vi såg tydliga tecken på att hon med egen vilja verkligen ville bli bättre. Mm. Och Det var många tecken. Du nämnde näringsdryck, hon har aldrig druckit det innan. Vi såg tecken på till exempel så att hon skulle sluta röka. Det var då alltså nikotintuggummi som hon började på att ta. Hon skrev sms där hon då sa att även om jag dricker den här näringsdrycken och får en skita så ska jag ändå dricka det. Jag måste mm. kämpa. Hon var väldigt stolt med att säga till min mor och far för några veckor sedan att kom hem till mig när ni är hemma igen, för då vill jag visa er någonting. och Vi tror nu att det var att de här att hon äntligen har tagit initiativet för att bli bättre. Men Hela er familj har ju levt med det här i så många år och en rädsla, kan jag tänka mig, mm. att hennes kropp inte skulle orka mer. Mm. för Det är ju en enorm påfrestning. och Det gjorde inte kroppen heller till slut. Nej. det är... Eh... Det vi tror har hänt är att hennes hjärta inte orkar längre. Nej. Men du, om man går tillbaka, Vi satt här lite innan och berättade. Om Ni är en sån där familj som rör på er mycket. Mm. När ni var barn så gjorde ni den typen av aktiviteter. Och Ni skulle iväg och orientera hela familjen. Mm. Hon var inte särskilt intresserad av att springa. Nej. Men den här gången så var hon det. Hon var 12 år. Mm. Och För oss, då, som min far och jag, som var väldigt aktiva tyckte vi att ja, men det här kan ju vara kul, vara roligt. Så vi uppmuntrade. Men vi kände, och jag, men jag kände, jag var ju ung, och tänkte att men det är någonting som är lurt här. Och det här beteendeförändringen som skedde så plötsligt med den här nästan eh, eh, överdrivna aktiviteten som pågick och också mycket skymundan som vi inte såg, det är ju ett varningstecken. Mm. Och det är... Att det är en besatthet i ja, en aktivitet. Ja. Mm men också intresset för mat. plötsligt. Mm. Man såg till exempel sina små signaler. att Det kunde vara en ärta som plockades bort. Vi såg när vi blev mer uppmärksamma då hade det ändå gått en tid att försöka gömma undan mat. Mm. Ronja hade ju inte bulimi, det hon kastade inte upp sin mat, utan hon gömde den och försökte att hälla ut och etc. Och Det här är ju varningstecken som föräldrar måste vara noggranna med. Och uppmärksamma. Mm. Men vad gör man när man upptäcker det? Det är en enorm kontroll mm. som utvecklas mm. och det är ju... som inte hon själv rådde på, nästan. Känns Nej, det som. Utan det, det som gick under epitetet den elaka gubben inom henne... Mm. Det var ju någon som försökte styra och ställa med hennes mm. beteenden. Och Och det kunde hon inte rå på. Och även om vi håller en intellektuell, en, en, en bra dialog så var det som en vägg. Hon kunde inte ta till sig detta. För Den här rösten. Eller den här kraften som var så mörk ville någonting annat med Ronja. Mm. Och den kämpade hon med under så många år för att motstå. Och Ibland så såg vi ljustecken, att nu kanske hon äntligen är på rätt väg. Och sen var det bakslag igen. Mm. Men i slutänden, och det minnet jag kommer bära med mig av min älskade syster, Det kommer alltid vara det att i slutänden så var det flaggan i topp. Alla tecken tyder mm. på att hon ville bli bättre. Mm. Och Det är det jag kommer att ta med mig för resten mm. av livet. För Det är bara hon som kan till slut bryta det här, låter det som. Ändå. Ja, det är det, men med givetvis människors hjälp. Mm. Att stå ensamma i det här är aldrig bra, oavsett vilket ja. lidande. man går igenom. Men det är också svårt för en anorektiker att prata om det eftersom det är såna obegripliga tankar. Mm. Och skam förmodligen skam. Också det här att Ronja, hon vill ju alla väl. Hon vill inte belasta någon. Satte alltid andras lycka och mående främst. Fredrik, du har ju också levt ett liv eh, där du många gånger känt dig ensam i att vara en person som egentligen inte, ska jag uttrycka mig rätt när jag säger inte behöver eller har varit intresserad av sex? Stämmer är det stämmer en... båda två, tror jag. Mm. stämmer. Och, och Det här är ju ett samhälle som är, talar så enormt mycket om sex. Mm. Man är sexuell varelse, man relaterar till män och kvinnor. på det sättet. Allt handlar väldigt mycket om sex, det som liksom i botten på något sätt. Mm. Hur har det varit då, att inte vara ett dugg intresserad? Det har ju varit första, gång, jag minns ju, första gången jag förstod mig på den biologiska mekanismen för fortplantning. Och hela då tänkte jag liksom att, jaha är det så här det funkar? Vad ja, märkligt tänkte jag. Redan då var det en, en märklig och en förvåning över att det överhuvudtaget fungerar så. Men självklart är det ju naturligt eh, att vi är funtade så här. Men sen att det blir en dysfunktion, att det blir används i ett kommersiellt syfte. Och att man ska tjäna pengar på det som till och med kan och, andra, men, och ena, vissa människors vägnar då lida på grund av det, mm. det tycker jag ju då är fel. Men när upptäckte du att du var så ointresserad av det här? Redan från början, när jag liksom i, förstod mig på hur det här funkade. Tonåren? Vad det var för att, ja. Mm. Och då kände du, att, kände du då att det är något fel på mig? Jag är inte som de andra killarna eller? Eller vad, vad var det för känsla? Jag, jag tror inte det var att jag tänkte att det var något fel på mig, utan jag tänkte snarare att Okej, okay, det är det så här. är. Okej, okay, Jag måste också vara så. Jag måste mm. falla in i ledet. Just jag måste vara måste... normal. Mm. Och det försökte du med? Det försökte Definitivt. Mm. Och Det är klart att, jag visst, det har nog säkert varit härliga stunder. Jag har haft eh, några flickvänner. och mm. så. Men jag har alltid känt att det är någonting som inte stämmer. Mm. Och... Vad, vad, skulle, vad är det, då, om du skulle sätta ord på det? Det är ganska många. Dels från ett andligt perspektiv. Mm. Dels politiskt, och sen också mig själv. att Det passar inte in. Det är väldigt svårt att sätta Du går ord på emot läsa. dig själv? på något sätt, är det så du känner? Förut så gjorde jag det. Ja. Nu går jag med mig. Ja, men känner... när du kände mig ihop med, när du var med någon tjej, ja, så var det det ja, känslan? Var. Och de här påtryckningarna som jag upplevt, som jag nu kan sätta ord på... att att jag försökte ju att vara en normal person som mm. ändå gjorde någonting abnormalt genom att klättra och utsätta mig för mm. livsfarliga situationer. Och då också försöka bli ännu mer abnormal mm. i den situationen gjorde det odrägligt. Därför att folk ställde hela tiden frågan ”När ska du sluta klättra, Fredrik? Är du inte nöjd nu?” mm. Och Då ville jag, tror jag, som jag har förstått nu, förstått inte ha ytterligare en diskussion som folk kunde argumentera för. Mm. Jag var inte tillräckligt stark. Mm. Det här att jag inte vill ha barn. Det är för, jag tycker det är för många barn i världen. Mm. Låt oss ta hand om de som finns där. Jag är öppen för att adoptera. Mm. Det kan jag tänka mig. Men i vilken konstellation och vilken form det vet jag inte än. Men, men det du, när du bestämde dig för att så här är jag, det här mm. är jag var det en lättnad? Alltså, det... Är en... Jag behövde, jag behövde ju gå in i väggen för att ta mig dit, bokstavligen talat. För det här var så svårt? Alla dessa bitar. Eh, med prestationsångest, med min relation till sex och samlevnad icke-barn, eh, min syn på äktenskap och relationer, och så vidare som jag tycker i vissa sammanhang är lite förlegat. Att det är sån fokus och nästan eh, en överdriven fokus på just det här med sex och den här romantiska kärleken. Mm. Där kärlek på något sätt per automatik och per default blir associerad till just det sexuella, det erotiska. Mm. Du blev väldigt berörd, här nu för att det var så tufft att, att gå in först i vägen, Först där, när du hade gjort det, så kunde du komma ut och känna att du var Ja, det var, var en befrielse. Hur gammal var du då? Ja, det här var inte särskilt länge sen, det här var våren 2015. Mm. Och då har jag sjukskriven. Mm. Eh, eh, och det blir ganska mycket nu. Alltså det är mycket som torterar mitt mentala jag mm. och med alla frågor kring varför och hur. Och, men i den här stunden så kändes det som en klarhet och en styrka som jag tidigare inte hade kunnat visa, att jag kunde vara mig själv. Vad hände då? då? Vad blev du, fick du ett jag annat Jag behövde komma ner på botten. Mm och de djupaste av tankar att självmord till och med. Men det här kommer jag aldrig göra för att jag kommer aldrig ta mitt eget liv. Aldrig! Mm. För det är, den, det är en sån billig utväg. Mm. Utan kämpa och aldrig ge upp. Och Gud vad vår familj har kämpat och även jag. Mm mot en profession, en, ett jag, som är konstigt. Jag passar ju liksom inte in riktigt. Nej. Men det har plötsligt blivit stolt. Det var en stolthet som växte fram. att Det är okej, okay för jag lever i det här fantastiska landet Sverige där vi har möjligheterna idag att kunna leva den person man är. Men då måste man också ta ansvar för vad man säger, och tycker och tänker. Mm. Jag behöver komma dit, och då blomstrar jag ut det var det så naturligt. Men, och det, ibland kan man få för sig att den enda gången man kan uppleva den där totala eh, lyckan, eller vad man nu ska kalla det, för, i eh, orgasmer och så vidare... Men du är uppe på bergets toppar. och Där får du tag i känslor som mm. låter lite grann som det här som människor beskriver när de är som mest ska säga, lyckade, mm. eller lyckliga. Jaha. Vad är det som händer med dig när du klättrar upp där? Det är klart att jag har haft orgasm. Det har vi, av de flesta, tror jag, i samhället. Men det kommer inte ens i närheten av den frigörelse den enorma kraft och den lätthet och... non, non -attachment, som det attachment Jag är ju buddhist, så att, mm. då säger man detta... Det finns inte någonting att hänga upp sig vid. Och att det bara får vara. Och När jag var tillbaka här nu, på K2 nu i somras och klättrade... Det var bara den där varma känslan av att det är okej okay att vara dig själv. Fredrik. Mm. Jag tror till och med att vi skrev att berget talade till ja, dig. Det mm. gör det. Men du var också med 2008 och klarade dig i en oerhört allvarlig olycka på, på samma berg. Ja. Elva människor omkom. Ja. Så du, du leker med... Det är ett livsfarligt eh, uppdrag som du håller på med. Det är en hög insats. Mm. Men på något sätt resonerar jag förut jag jag hellre en dag som en tiger än hundra år som får. Men varför välja? Det är otroligt svenskt. Mm. Jag försöker gå nu efter epitetet. Hellre hundra år som en tiger än en dag som ett får. <laughs> men, men den här... Eh, måste man upp till toppen? Nej. Är det det viktigaste? Nej, det viktigaste är processen. Ja, Det är någonting man lär sig med livet också, ja. när man tittar tillbaka. Det var ju inte målet. Nej. Nej. Det, det är ganska meningslöst. För Du kan ta helikopter till toppen av Mount Everest, mm. men frågan är vilken behållning? Vilken Belöning, vilken stolthet medför det? Jo men Kan du bli besviken när du inte kommer upp också? Det är svårt att bli besviken på dåligt väder. Jag kan inte påverka Nej. det. Och det var det som satte stopp. Mm. Med ålder tror jag också att man lär sig detta och har en slags tålamod. Och... Vi har några bilder från en dokumentär. Vi kan titta lite på hur det ser ut. Mm. If I fail a third time I have to go back a fourth time and perhaps... I should fail a third time or a fourth time, just to show everyone that Sisyphus, who pulled up the rock to the top of the mountain, he fell down and he pulled up the rock again. You know, some exercises don't necessarily need an outcome. It's just the process sometimes that is worth way a lot more. Mm. Vad händer med det när du ser de här bilderna? Jag upplever den kamp som jag har fått stridit så mycket. Jag upplever också den kamp som min älskade syster Ronja har upplevt. Och jag tänker fortsätta kämpa. Jag tror det är otroligt viktigt att människor står för den de är. Men också gör gott på, i processen. Fredrik, det är ju så. Din syster hade anorexia så länge. och Du har sett den här rösterna i henne, och den här kontrollen som är så enorm. så att Hon till och med dog av det. Men du har själv varit uppmärksam på hur du håller på med din vikt och att du har det här, också, det här kontrollbehovet. Hur håller du ordning på det så att det inte utvecklas till någonting där du inte kan ta kontroll längre? Det är jättesant. Det du säger. Men när tittar man på mitt inrutade liv så är det ju vakna 6.30 på morgonen, meditera, köra min yoga. yin-yoga som det kallas. för. Mm. Väga i princip varenda kalori så jag får i mig rätt näring och tillräckligt så att jag kan bli bättre och starkare. Springer fastelöpningen på morgonen, går till jobbet försöker att svara folk i tid, försöker öppna dörrar till äldre. Och, och, och det är försöker ett göra strängt liv. Det är ett strängt liv. Mm. Det är, det är... Men i det så finns det också en en skönhet. Men om du freakar loss lite, då? Blir du... Ja men Det gör jag. De, kompisar brukar säga till mig... Liksom, jag dricker ju inte alkohol, Nej. Och, och jag blir odräglig om jag tar en Coca-Cola. Mm. Jag får ta... Varan, eller om jag bara dricker Coca-Cola får det bli, får bli varannan vatten. Mm. Eh, för Annars så blir det för mycket eh, ja, eh, spontanitet. Mm. Jag älskar ju det också, och det får ett visst utrymme. Men för att göra de här sakerna och göra dem på ett hälsosamt sätt och kunna komma ner med livet i behåll från mina berg mm. Så måste jag vara väldigt inrutad. Det finns få tillfällen under dagen då man kan bara shakea loss och bli Men jag... Jag har aldrig mått så bra som jag mår nu. Jag är så otroligt tacksam. Mm. Trots, ja, givetvis är det fruktansvärt jobbigt, det jag går igenom nu och vår familj går igenom men som jag, att jag får leva det här livet. Jag är mm. så otroligt tacksam. Och du, De utmaningarna som du har nu framför dig... För de här bergen tänker du inte låta bara stå där, utan hur ska ge det på dem igen. Och Vad är nästa stora projekt? då? Jag åker tillbaka till k 2 för tredje mm. gången nästa sommar. Mm. Och Jag tror inte Ronja skulle vilja att, att jag slutar det här livet mm. som jag äntligen nu har insett är att jag ska klättra tills jag blir 100 år. Och är det med kryckor eller rullator? Då får det vara det i så fall. Mm. Är jag blind så kommer jag fortsätta i alla fall. Jag älskar att klättra berg. Mm. Och om folk kunde hålla fast vid det sina... personer ja. Låter det som. Ja. Eh, utan att ge avkall på så mycket. så tror jag att världen skulle bli väldigt mycket bättre och må bättre. Tack för att du kom hit. och Jag beklagar verkligen sorgen. och Hoppas ni tar hand om varandra nu i familjen.